Jeg vet, enda jeg aner vi, jeg vet, hukte jeg at løyngen som Paulus forsøk noen, og den tog strøye som han heier, og til reisning fylse til som Herren Jesus selv sier, at vi heimen noen skulle til å ha trångt, og jeg held det godt å vite at vidat til at Jesus sier at så er det for det er, og som det er vi ørskimlande hvis Jesus har sagt noe annet, hvis han har en mer ganske herlig teologi om at alt for å gjøre noe godt og alt. Vi har aldri fått ha noen trobleik og så er. Men Jesus sier, vi har noen skuld til løya trångt. Og det er det som Paulus opplever. Ta igjen for, man kan si, teologiene ut i liv. Og minst, eller ofte har vi opplevd det samme i akkurat livet, så ofte man har kjøtt lindet til å missa måte. Og minst Jan Ferre, han fortalte oss rett av at han har haft en dreim, en sånn der spesiell dreim, en egentlig visuell. Han sier til at han opplevd at han var ett först hus som han bor i, hej akkurat med en påse hängande i horn. Hans här hus är en påse som akkurat som i sin påse han omtalar i hans liv. Och Jan för ut och han hukte ner i den påsen och han sa allt det som han inte domte som var parts av hans liv. Och han akkurat puffade upp hur god är god. Kvitt och kvart hattar ner i min påse och kvitt ska mitt liv vara så lätt och kvitt ska hatta och hatta. Och så hukte han undan om sig och han sa att husen här i Nablan och att hade en påse hängande av hornen som omtalade i Taraluv. Han sa, hej, påsen inte här, det här som du korsade påsen inte hemma. Hur kunde du inte få hand om påsen? Eller påsen är ju i hästen hos någon så är. Och så säger han till att vi drev någon så får han så iver till husen i Nablan. Och så hukte han i påsen i Nablan. Och så sa han i påsen, och er hatta är snitt i påsen i honom. Nej, hatta vill jag inte ha. Och hatta, och så får han vågörelna nästa. Och han upplevde att jag vaskar att hinn jag hötte i eisen i imust. Att strujas vi. Och han enda är vi att det kommer att till sitt egna hus och säger oh, tack god för att du gymmar hända på oss han här. Här är sådana gott och ges ner. Och han enda vi snar säger att ofta så halter vi att linje här har nämnt. Och grunden till det är att vi känner det släck. Vi har släck vi är i ordet hukt och i påsan till hinna falken. Och se att det är målgångt och så är som det är ens ni här. Eller som det är drejas vi. Då vi känner det inte väl. Han fer ut jökna imist men han kvillar alla tyna och ges ner att god är hur styr att lön och han häver han är den som har allt under kontroll. Vi Hebreerbrevet någon jag vill läsa om ja, lukka mig droppa det här. Men god är han som har stora ödlån. Och jag också med det att vi som tryggvande som samkomma att det är viktigt att vi standar samman ut hur som vi upplever. Och Paulus nämner bönen här, hur snäck han sätter pris på att det är att det är ånder som standar samma vid honom. Han säger det i kapitel 1, vers 20. Han säger om Herren att han frälst i åkon och frälser åkon ur det som stora dig av andan till hans här har vi sett vån åkara att han ens ni här efter ska frälsa åkon. Vi tar att tid komma och kon till hjälpar
i forbund tikkar. Og vi sutja eisne nekva erasen i nødtestamentet at Paulus byr til tryggvandet rundt om byafisar, og han nevner til at han setter prys på forbund. Og det er ekla tukna mig at vi som tryggvandet at vi standa saman og hjelper hverandre. Vi også eisne omtar i Nehemias bygde murene, at ofte så er okra liv, okra kristna liv, som vi røyna bytja samkomna, røyna bytja okra heim, røyna bytja okra kristna personliga liv, at ofte så er det som kjønner av alt, at vi har et svør i einar hånd, vi må verja okon mot rødlom ölion, og så røyna vi da bytja vi hinar håndene. Og det som han eisen sa her i Nehemias, at her, han hei menn som stod i imsastene av muren, som blåste i lor. Da i fortsatt kom, så blåste der luren og kunne der råpa, her i vil ha vi bruk for hjelp, eller her, og så kom der hjelpa til her som nøyen vi er. Og så er jeg vidt som en samkommer, som sikkert er eisne at være, og som heter som han sier, jeg vidt eier bia fyrkjøren øren, og så er at han har kommet fra øren til hjelp. Og jeg halte sikkert at man ofta så uppmärksammar man det övrigt att ta i omkring det ringt stämmer för att vi röna hjälpa så ofta så anklagar vi och har hot att kalla det långt ner och fördöma andra som har en trobolag. Och det minner mig att vi var i Papua Nya Guinea och fick en förklaring om forskjellet om att det är krutsast i så här imiska stammarna i Papua Nya Guinea. Att det är akkurat som en sån dans, att du har flera män som är vid spjoten och så är, som stannar samman under flöte och tar stand och hoppar och bevägar sig. Och tar som där krutsar sig mot, tar stannar vi här eller bortfra ut i flöt. Och så kastar där spjoten till kvarnör. Och tar vi dansar där, nu kommer spjoten och så fäder undan och så dansar han där och kastar till kvarnör och så är. Det som det gänger ut på, det är att räka omkran. Att visst du, eller för särskilt omkran. Visst du, nu är det att spjöda benet till omkranen och han blir sart. Så nu får han inte dansa. Och tar vi en i sarter så får han alla efter honom. Och tar kända spjöda efter. Och så är hälsen dig till affären. Så får man alltid klara att finna nästa. Kvann klarar man att svara. Och ja, nu fick vi sartstein. Kom, så koncentrerar man sig om han som blir sart inte landa dig. Og så opplever man i heimen, ofte han er heimeren så les, og til hver eisen ofte han til vi som tryggvant, at det er sånn, hei, nå er en sart, nå har vi chans at jeg får en ordelig ny, nå får jeg en stans. Men liksom, let åken ikke være på hand av maten, men let åken være folk som hjelper, som regner at bjerge mennesken og få tingene rattle at og det er så ikke at løven ikke på oss at han til det som han ikke noe som heter det er så ikke han om brøv etter at han skriver kapittel 2 vers 4 Paulus sier om hvordan han hevet at han skriver han sier til hver og i store er nei vi migler i engest og hjertan i skriver et likere. Vi nekvun tarun, ikkje fyrir a djeva dykkun sorg, men fyrir a tí skulle kjenna kærleikan og i hefa tlikkun særlega. Her nekva kjensler og i tæg han skriva til deg. Og som vi nevnte i anna, at han gledes tæg han opplevde at tæg har finnst sorg et sinnelig gods og tæg har vent vi. Og at tæg, så sier han vi her i kapittel 3, vers 2, at nu er tid blivna i brev, som vi har kjent vujar til heimen, han sier her, kapittel 3, vers 2, tid er brev okkara, skrive inn og gjørst okkara, kjent og lise av ötlån menneskjum. Vi tar at det skilja sast at tid er brev Kristusar. Og så vujar, at det ikke skriva av steintalver, men av
och hjärsta så jag. Man ser tid är det bra och kära, tid är känt och list tid är bra som vi lyser av alla människor. Och han kommer i kapitel 3, så vi blir fram i Jögnan Bautsna, så kommer han stått innan att han gamla sett Sottmallan, kapitel 3, vers 14. Men även så är det som den utgör löv och i andan är att här som anden är, vers 16, här är frälse. Och i kapitel 4, vers 2, här läser de med er hur han sätter evangeliet fram. Han säger det mitt i kapitel 2. Nej, mitt i vers 2. Han säger det att nej, vi att lägga samlägan öppnan fram talar vi till samvasko kurs människa. Och som han läser är det han säger att vi sätter fram fyrtikon evangeliet. Vi lägger det här öppet fram fyrtikon. Och så är det upp till tyckan att täcka stöv. Och han säger i vers 3 här att i evangelium och tyckan fjallt så är det att han som är för täbbas till fjallt här som godrun i sin heim är blinda en. Och så sa han hans tro som är blinda dig. Och vers 5 säger han heter vers som säger att inte åken själva är prädikar vid men vi prädikar Kristus. Det är han som boskapen handlar om. Og kapittel 5, vers 9, tog sammen til at vi setter ære og åker i at være som hånd og lykker, annet kvart vi nå er i heima, et la bort. Og så nevner han i neste vers om domstol og Kristus her, at vi skulle jo ødel åpenberes for domstol og Kristus her, for at en og kvart skal få atterte som han har gjort, vi lika med någon ett och tog som han har gjort vi är det här gott ett lilt och men så Osvald Kjerbo pratade till honom att det är om domstad och Kristus här att det är en domstad eller inte här som är för tryggvande som inte är ett dom men det är en domstad här vid skulle få lön om det här har gjort gott ett lilt vi lika med. Vers 14 säger han till att det är kärlek till Kristus här som tvingar oss. Och vi är i kapitlen här, vers 5, om för jag fyllt det över det här att vi är dig i Kristus här, att nu inser vi att leva för han. Och i kapitel 6 tar sig att det är om att det kan kosta ströjast. Och vers 14 säger han heter Sven Mersne som vet känna väl att han säger att färre inte under ojant åk vi vantryggvande kvann fällaskap hever rattvåse vid lovlöse kvann samfälla hever ljus vid myskor kvann samljå är med Kristus och Beliel och kvann lot hever tryggvande vid vantryggvande kvann så kan tempel gods samma enas vi avgodar vid är ju tempel hins livande gods. Som god du har sagt, jag ska byggva tjataimen och gänga mittelterra. Jag ska vara god herra och det skulle vara följt mot. Färd vi ut från taimen och skiljer dig från taimen, säger Herren, och nej mig inte åraint. Ta skall jag tacka mot dig. Och vi känner att det är värsta väl från ofta att vi talar om tjunarbandet, att vi inte skulle vara under ojant åk. Men det är inte det som är även i akkurat i Jesu kapitlet nere. Men jag läser av det om i 4 Korinther brevet här han talar om tjonabandet att självande är tänäga som inte är av era samma tryggvande eller vantryggvande. Men även här han tossar om samkomna att det är särskilt att ha kommit till samkom vid skifter även inte färre under ojant åk att åk var något som var lagt av herrarna av att du kryar till honom som runt i adrejan att du blir bunden att öron och lärde vi att kunna binda så är det inte fru till att gänga till lejer som Kristus är för oss men vi vill ha nöjt att fylltja vid honom
Og han legger til ham en av vi hette, at ans etter godstid, større samkommet gods, godstid før han, at det ikke sammenhengen av det kommer, eller binder det kommer i heimen, men til at det kommer til samkommet vi skifter, så blir det fri i Kristus. Det ikke alltid tilber til i sin heime. Jesus taler jo om det, at om det skulle være helt fri, så skulle kunne du ikke være i sin heime. I arbeidsvidskiften er vi ofte er vi nødt til at arbeide sammen med mennesker og så videre. Men da kommer samkomne, særlig, eller sammen med mennesker, at lettet det kan ta ikke binda ned av heimen. Og kapitel 6, her taler han om det som heter Inja, at de blir avtale, og de vender vi, de finner sorget sin eller gods her i kapitel 6. Og da vi kommer frem til kapitel 8, da kommer vi frem til et annet evne, og det er dette er Paulus ønsker at sauna sammen en gave, prater om en tryggvandig i Grekkenland og rundt her, samkommende her, som han ønsker å gjøre til de fatak og kristne i Judea. Og det er et av endamalene som vi Paulus har tre misjonsfyr. Og han sier her i kapittel 8 og vers 20, han sier her, det er vers 20 her, han sier, «Ti kjenner nøye herre akkurat Jesu Krist, at han fyr tikkere skuld, gjør du så fatakker, ta i han var røyk, fyr i atid, vi fatak hans herre, skuld du være røyk. Jeg sier, hoksa han møyne i hæsson, hette er tikkene til gagn, som langt og i fjør, hvor jeg henne først at fer under verst, og ikke best her, men eisen i atid, seta tikkun ta fyr. Seta tikkun ta fyr. Fullføre nu eisne verste. Fyre at ens og tid vore reier. At seta tikkun fyre. Så da skulle ditt eisne fullføre ta etter føremåne tikkara. Etter nega som ikkje bare en tilfeldig innsavning som han kommer og kører på seg rundt. Men dette er noe som Paulus har arbeidet på i langere tid. Og han nevner at han langt i fjør har sett seg noe fyr. Og jeg nevner til at Paulus er en ekvar trobelager vi samkom i Korinth. Da begynner vi. Og han avtaler og var herlig når jeg begynner vi. Men så brøyde samkommene, og hun ble til en god samkomm. Ting kommer rettelig, og ting for å fungere. Og til så ser vi et særlig her mot enda noen av Øren Korinth-brevet, at deres hjertelig er brøyt. Og de innskjer å være vi, og i at hjelpe Øren Tryggvandet, de innskjer å gjøre til henne. Og han sier her, og i begynnelsen at kapittel 8, vers 2, han sier om deg at hoas te var i harst rønt og i trångt, altså te i Korint, hevor tog iverstreimande gledet herra veri så i iverflå mitt og i djupa fatakdømre herra at te gav og rygliga og gav meld. Tog etter føremåne gav og te, ta vittnje, ja, ut om føremåne, av egnon einting. De bøna av okkon om å sleppa av vera vi og hjelpene til henne heila. Og de gau ikkje best så at vi som vi hadde vana. Nei, de gau seg sjalvan vi fyrst herranon og sujan i okkon vi vilja gods. Så her var en veldig brøyting fører frem.
Og man hører ofte om hva det det som gjør mennesker glede. Man hører omkring emsalister at hva det det som gjør det glede. Ofte så kommer det til frem at jeg penger til en eget hus som kan gjøre mennesker glede. Og man kan spørre, ja, passer det? Kan penger vel å gjøre noen glede? Ja, det har bedt til at penger kan gjøre glede. Og det om vi bruker det rett. Og det som Paulus strues vi her i enda av Korintbrevet. Han røyner å få til at hoksa rett om penger. Og å være vi i at djeva. Og som det som vi leser i 4. Timoteenska brev kapittel 6. Og vers 16. Her sier Paulus om de røyke, han sier Taimon, som røyke er og i tøyene som nå er, skal du anledje at de må ikke være hukmåg i, ei heldur sette vansvinna til et åttrykka røykedømme, men av god som røyke lær gjør åkken alltid at njóta. Anledje Taimon at gjøre godt, være røyke og i gåvum verskun, gåvum eld, gåkjæren, og så lai saunas her, nyrfyrir gåan grunnvöld, fyrir tøyina vi kjemur, så teg kunne grupa hitt sanna løyf. Så teg ber til at tjena pengar, og at bruka det til naga gott, og få naga gott på sur, og kan gjøre glede. Men, om vi ikke lærer det som Paulus lærer oss her, så kommer vi til å oppleve det til øvete. Og han sier her, fyrre kapitlet her, fyrre dem til jeg skal bli kapittel 6, og vers 9, sier han her, at «De som ryk vil jeg være, fatler vi frasting og snerre, og mengar tabeljer og skælja gyrnter, som søkja menneska nyer i øying undergeng. Du peninga karlægje i råten til alt illt. Av hese gyrnt er nøkker vilst fra trunne, og så sier han til, og hava djøk noen stundje seg sjolv vi mongon kvølun. Så hatt det måneren, og han nevner til at hvordan vi kunne bruka pengene til åkken, at vi kunne velja at gjøre det til noe godt, få noe godt på sjur, og det kan komme her og er vi vir, til en mulighet. Etter hin er vi til så opptidsen av penken og få fædre i dem og utslite heldigvis å bøte noe godt er bare til at vi kommer at kjøkken stinja og kan sjalve vi trobleik. Og jeg halte at vi, om vi tidsjer til dere egne løyve og et rundt om åkken så halte vi kunne erkjenne at jeg i prek var satt i løyven og kjøkken som mange. Bibelen taler atter og atter om det ikke at savnet seg skatter her og gjør, men at savnet seg skatter i himmel. Og vi har også sett om det da han var i OM, også om George Werver, hans er lov, at noe som han hørte alt i OM før, det som var slaver, det var evangelism and simple lifestyle. Men hatt det alltid er man, da jeg tar seg vims, folk fra at man er drusset over alt for nek fra. Men det var det som var hjertelige å gjøre over til han begynte i, hvordan han bardes for evangeliet. Evangelism and simple lifestyle. Og det er aldri å meddelige godt til dere at være mer enfalt, at vi lærer å være mer enfalt i dere livet, og konsentrere dere om det som det kristne livet velger handler om. Og da jeg mener vi til at vi ikke skulle være sånn opptidsen av penken, så er det ikke til at vi skulle være ledinger. Jeg minns at vi hørte en av tale for Magne Arnsjøen fra en av børnene i Sjankovne, at han setter frem motsetningene til ham som vi leser om i åretøkene kapittel 24.
vers 30, åretøkene 24-30, jeg leser av det, han sier, predikaren, at jeg kom gengande fram vid marsk ens letinga, fram vid vungar ens människa som ikke vidt hei. Og varst du, alt var undergindu i tislun, halv fjallt av nåten, grådgar rundan om la nir. Jeg skoaie og leie mart her i hoa. Jeg sa og tog lære av tøy. Sier du, sova en av løtu enn, dura en av løtu, halda saman hendur, kvila en av løtu. Som bronsmøver kjemt av arma av ati og neien som vopnar av møver. At alla vinjøkken årgods, så verir lete, dovenskaper og atalar til ungen dikt vi tui av vare lukaglar. God vil hava visle vare røsk og skapa naga hos vi er. Men så er det å finne balansene fra hæsen, fra ledingene, og så til han som vi leser om i Lukas kapittel 12, om han som bygde seg løver, og sa at her var det luttlare som bygde seg større løver, og som Herren sier vi, dar, han får eisne vite, dar et vinn. Vi nått vil du kraut et løvet vinn. Så kan man si, hinn dalne, han var omtaler som en dar, og hinn som er så grammar etter penken, att det är allt det som det drejer sig om. Han får ägstning att veta att han är en dag. Men så är det här att finna mycklentings. Detta är att vara ryker och gode. Att vara en god hushållare som orkar ställa dem. Att fälla väl om det som gode vill ge oss. Att bruka det rätt. Och bruka det till något gott. Att vara en god hushållare. Och det är det som Paulus ägstning röner att lära dig här i ändan av av Øren Korint, om man brukar visliga det som Herren har givet dem, och kjolt om det var fattig, så kunde det göra något gott. Och också om det som Orkos lärare och nästan om pengar, att kvar äger pengarna till åkon, att vi inte fruttstidla är. Jesus säger att Gev Cesar det som Cesar äger, att det är näka av pengarna åkon som ska handla av en. Och Orkos lärare och nästan om det är att ha omsorgan för åker äckna. Om man vill inte ha omsorgan för bötterna och föräldrarna som vi är, så är vi ett värjan en vansikvande. Orkos talar om att vi lär gamla testament om att göra tutsjent. Och lär nytta testament till att sätta till sujes. Att göra herran. Och så vi är att god häver vi årsyn och lagt nekvar välagningar framför åkon om gosse vi skulle bruka åkara resurser. Och i ötlandes ner så är det ägstna viktigt att vi läser om Fynta Målsbok 8-8 att vi känner detta att allt kommer från god. Og jeg husker meg til eisen gosse heimeren alle tog ned etter åkken, etter og reklamer og alt det som er suttet, at heimeren etter åkken til at bruka og bruka, og at kjøpe større og flottere og flottere, og mengene er det så avnøyet, og det enda vi at det er så lydig etter, det er så lydig etter som vi kunne av tøy og pengon og ressursen som vi kunne geva til herran tøy vi leda og kunne styra av båskapen under heimen og vi suttja hjertale akkara nekva imensa stene men et sted som vi eisen suttja akkara hjertale til da vi tidsja vi akkara bankakonto suttja hva vi akkara hvis vi tidsja nye jøkno suttja hva akkara penger vi brukte til så det eisen nekka som fortæller dere om hvordan vi akkurat andelige støver. Og skulle ikke kjøtt for enda. Men også med det som han eisen legger frem her i Øren Korintbrevet, kapittel 9, at han setter frem her, man kan si, en naturlov, Øren Korintbrevet, kapittel 9, og vers 5,
Han sier, tog helt er vera neiot at mæla brørnen til å fære under, til å fære undan til tikkara og framman undan, få hina avur, lov av og gav og ilea. Så det nega som planlagt, som lagt rattes, så at hon kan vera til reier, som sikning, og ikkje som pyren gava. Så det nega han lærde her at jeg setter seg fire, lengt fram og undan han tåsar om i fjør, setter det dygnar fire, og han talar om systematiskt at djeva og leggja til suis. Så at det ikke bare vil en tilfeldig pyren gava som er fra djeva. Så sier han at det er sånn naturlovene her, kapittel 9, vers 6. Og dette sier jeg at han i karst sår skal eisne karst hesta. Og tann og sikning og tann og sår vi sikning skal eisne hesta vi sikning. Ein og kvar djeve etter som han sett seg fyr i hjertan. Ikkje av åhoe eller tvingsle. Toi god elskar glean djevar. Og han nevner etter som så innløsande at at ta vi såa, at såa du bara lydsinter, er ekkliga karker vi gusset du såar, så kjem du eisne over vi ekkliga karsk, ta du enda fra hesta, så vi ikke den ekkliga hesta. Det er en naturlov. Men er dit rykli vi gusset dit såa, så vi eisne ryklet som dit enda skulle komme hesta. Og også med det at Herren Jesus han lærte å knisse bønna, det ble talt om en møte ikke lenge siden, om at God gjev å knisse det okkara daglige brei. Okkara daglige brei. Hette er vi ikke her og lytte, vi får okkara daglige brei, men heller ikke unnekv. Ustres folk tar det vår i øyemarsene, så gav god dem og manna daglige. Men det var flere som hadde bedt tanker seg i vaskvedet. Vi skundet dem bare ut og samlet en rykve sammen, så her var vi nok nye fire til flere vik, og så pjøs ikke at forstyrre herren alle togene vi som daglige. Men herren lade råd komme ui og så gjør. Det var ikke det som god yngst. God yngst er her, at vi dagliga är avhängiga av honom. Och god inte är att vi ska förlöjta. Men det är en sån vant att vi har för nekv. Och säger vad ska nu på oss också. Om god är att vi glömmer herran. Men måtte vi lärst att det är också med ekonomiska liv. Och hur vi lever och hur vi ger. Att det är något dagligt. Att vi dagliga är samband med god och att vi dagliga också om hur vi brukar det som god har givit oss. Och som heter att troa och hur tosa negastan om att troa vi läser om görsten som solmen som troar efter vattnet om att tro efter goden. Sen bara ända vis ner versen i åratöken kapitel 2 det första fyra versen här Här säger predikaren här, han säger son och mun teker du vid åren och munnen och gömmer på munnen tjat här så du vänder öra tunnen till vysdom och bortger hjärsta till klåskap jag kattlar du av vite och råpar harst efter klåskapen
Så sier han til, leitar du etter honom som etter silver, og grever du etter honom som etter dyrgrip, så skal du skilja hva det at öttas herran og vinna til kunnskap om god. God han kjenner hos hjärsta tja och hon tryggvande og ikke ødelen heimsens mennesker, går så ofte vi tro etter pengene å få til lagt ned under dere. Og han nevner til at høttet ditt haft til seg samme troene til god, så skulle det nægge hent og løy til dere. Så skulle det komme at skilje, og så skulle det få ting og rattle. Så vi suttet som jeg har nevnt her om andre grøntbrev og i forhold til andre brev og nødvendighetssementet, det er som jeg har sagt særlig i samband vi rånbrevet, at rånbrevene har nekvaren til teologi, lærer og teori og så videre, men i grøntbrevene har det ikke nekvaren til teologi, men vi har mer hettet at at Paulus sier, kom, nå færer vi ut ur Ebenezer, vi færer ur Rattarsjælen, nå færer vi ut av Götnar, nå færer vi ut av livet etter ut. Og det har hørt om det der, hvordan han har strust for å få bådskapen ut, og så han har praktiseret det, og hvordan han har snitt her til strust, da jeg har kommet inn av til at djeva, og hvordan han lærer deg og grint det som det er praktisk, at djeva til deg tryggvandi i Judea, her som evangeliet var kommet fra, nå deg eisne var i trångt og etter bruk for hjelp. Det var eisne det som jeg kjente samkomna i første ald, og her jeg kjente han, kan man si, eisne oppkjøkken atler ældrene, at de delte, de hadde omsorgene for kronøren, hade ting att fälla och gå till kvann annan och kloster och annat som vi läser om uppkörningen av hemsövna. Här var Esnberg stöd, här folk här är kommit och här finns ju hjälp. Också om tro på åkare som är fannade ut. Att det som Esnberg är känt tar uppkörningen alla tyer, Esnberg ännu det. Att det har kommit ut här som här som det är mer att lättast komma att här lära folkene att läsa att ge dem sjukra hjälp och så vidare in till landet och det som är här lärare att göra det samma och ordna ofta tycker ivr men det är något som är känt samkomna uppkänna alla tyner att de har haft omsorgan visst för sin äkne och eisen time som är runt om så vi vågnar att jeg stod i tidsjøkken at det er bra som gav deg ned, at jeg kan nægge som kan etjøkken til etter, ja, i ikke at praktisere nægge som har lært, i ikke at mot kristne løv skal ikke bare være teori, men det skal være nægge som praktisk, som i livet i utløv. Takk for det. Amen.